Nu skulle vi räkna på sträcka när vi har en accelererad rörelse. Och det är alltid arean under VT-grafen som ger sträckan. Vilket i praktiken gör att en sån här uppgift kan man räkna på två olika sätt. Antingen så använder man area under VT-grafen. Det är ett tänk. Då behöver vi en VT-graf. Och i det här fallet så har vi en hastighet från början. Den är där. Den är våran V0. Vi sänker med samma hastighet tills vi har kommit till hastigheten 0. Det sker efter 2 sekunder. Hastigheten från början är 90 km i timmen. Men eftersom vi har räknat tiden i sekunder så vill vi göra om det här i meter per sekund. Och det har vi gjort ganska många gånger i den här genomgången. Är ni osäkra på den omvandlingen så titta på någon av de andra exemplen. 25 meter per sekund. Och nu söker vi den här arean. Och det är inga konstigheter. Arean av en triangel. Jag ska säga att sträckan ges av arean. Arean av en triangel. Alltså basen gånger höjden delat på 2. 2 gånger 25 delat på 2. 25 meter. Inga konstigheter alls. B-uppgiften, eller vad ska jag säga, B-uppgiften, det andra sättet att lösa uppgiften, det är att använda formeln. Jag vill vara lite tydlig med att det finns två sätt här. Här började vi med att göra arean under VT-grafen. Det var det ena sättet. Det andra sättet är alltså att köra via formen. Och formen, ja, det är den som står där uppe. Den säger att sträckan är alltid V0t plus AT kvadrat delat på 2. Stoppa in det vi vet. Här vet vi att V0, hastigheten från början, 25 meter per sekund. Tiden var 2 sekunder. Accelerationen, ja, vad är den? Accelerationen är den förändringen av hastighet delat på tiden det tog. Så den är ju helt enkelt de 25 metrarna delat på 2 och så minus eftersom vi pratar om en negativ acceleration. Den minskar sin hastighet och för att det ska bli lättare att läsa. Så minus 12,5 meter per sekund kvadrat. Vilket för övrigt är en ruggigt bra acceleration på den här bilen. Mer än tyngdkraften. Eller tyngdaccelerationen ska jag säga. Sen är det bara att stoppa in. 25 gånger 2 minus 12,5 gånger 2 upphöjt till 2 delat på 2. Det här blir då 50 minus 12,5 gånger 2. En av tvåorna kan ju strykas mot nämnaren där. 50 minus 25 som är 25 meter. Vilken av sätten man föredrar? Ja, helt upp till en själv. Det beror lite på sammanhang också vilket som går snabbast. Här gick det absolut snabbast med arean under VT-grafen. Eftersom man inte behövde, man hade inte accelerationen i uppgiften. Men i andra fall kan det vara tvärtom att det går snabbare med formeln.